Hej. Hej. Har du någonting du vill berätta? Jag tänker ju ett outro efter vi har gjort det här. Så ser jag dyster ut på outron, då vet vi att det inte funkar. Okej. Okay. Eller intro menar jag, inte outro. Okej. Okay. Vi har tjuvkollat lite, vi har ställt tändning typ ish. Åtminstone ställt in vart givarna är och grejer. Så att nu är väl... Ja, provstart. Aj! Ja. Ska jag kolla här där det sprängs ja, eller? Ja precis, kik på vart det sprutar saker. Okej. Okay. Nej, andra hållet. Jaha. 40 åt andra hållet. Nej men... Jo, för han gjorde 20 åt ena nu. Ja. Exakt! Ja. Nej! Jag hörde vev saken gick av. Ska folk se hur invecklat det är, de som inte kan? Ja, vi kan nej, inte. Nej, exakt. Om inte du kan, kolla här i rutan. Nej men jag ser ingenting där i rutan. Ja. 1, 4, 3, 2, jag är 5 eller vad det. Jag kommer inte ihåg. Vart står det inte på? Det står ju på koppan men det är ju 1, 5, 4, 8, 6, 3, 7, 2. Men du, det blir ju tvärt, det blir ju fel. Alltså? Ja, jag måste ju ta de fyra första. 1, 5, 4, 8. Ja, men ja, så 1 är. Det är 1 och en. Någon. Ja, 1 och whatever. Så det börjar på 1. 5 och. 5 och vem? 5 och. 5, 5, va? Nej, nej. Ja. Nej, 5 och vilken cylinder hade vi kopplat till 5-man? Det är ju jättemånga dagar sedan. Det är jättemånga dagar sedan. Varför har jag skrivit alla dagar? Nej, jag hade tänkt fel och bytt plats på två cylindrar för att vi kör wasted allting i bakvägen. Okej. Okay. Ja, kör hårt. Då vill vi prova igen då. Mm. Mitt på och så blir det inte eftertändning. Fuel general. Gasolin? Ja, nej. Ja, fast det är samma, men E85. Siemens deka, jo då. Men det kan ju också hjälpa. Men nu när jag står på E85 då? Jag tror att det gör nu. Vänta, ja. Vart är startknappen? Ja, men det... Ja. Det är väldigt lite förtändning. Den är precis före sträcket. Vänta! Kör! Ja. Så länge du inte gasar när den är på minsta varv möjliga men när den fortfarande går så är det typ du vet jag, 8 mm kanske mellan markeringarna. Det är inga 10 grader det. Okej, sen ska jag ha lite mer men det är... Så, nu har vi kamera. Så nu... Ska vi se. Är du beredd på gassen, Mookie? 1, 2, 3! Har du stängt av boxen igen? Ja, ja! Ingen soppapump har vi heller. Nu provar vi. Oops. Jävlar vad han smattar. Men gud. På startup. Lät inte så högt som jag trodde att han skrev. Nu vet vi att han startar. Han hoppar kväll då. Tur att det är tur att det är 5 dagar till vi ska köra på bana och han startar precis.
Så, välkommen tillbaka. Jag hoppas vem som nu höll i kameran under provstarten spelade in någonting vettigt. Men jag tänkte vi ta en snabb titt om vad som hände. För det är idag, jag har ett par små saker som jag ska göra idag innan provkörningen. Men vad som har hänt sen sist. Slangar, vakuumslangar som saknas. Vevhus. Gasvajer, gaspedal. Det är ganska schysst att ha. Och sen riktiga små detaljer som klammer och sånt på alla slangar så vi faktiskt kan fylla i vätskorna utan de ramlar ut igen. Men det är väl det enda annorlunda som händer där ute. Sen kollar ni lite grann på förlängda fjäderbena. Det syns ingenting, men jag tror jag gick igenom det lite grann i en tidigare video också. Om att coilsen till E46an, E46 coils är så kort. Och när vi var på utställningen, då hade jag dem absolut max och det var precis så att det inte tog i. Jag fick typ inte ens in spännband mellan hjulhuset och hjulet så att uppenbarligen går det inte att köra så. Så då bara förlängde jag hylsan som fjäderbenen är nedstucket i och ja, inte mer med det. En annan sak som har hänt är att bromsarna typ funkar. Var grova problem med att få dem att funka. De här jävla, har en sån här fördelningsventil. En sån här jummer. Och jag vet inte om det är någon som har använt de här förut. Men ja, låt oss säga att jag inte är speciellt imponerad i alla fall. Men jag tror att det funkar nu som det ska. Så att får väl hoppas, för bromsar är ju kul. Men som sagt, idag är det planerat att provköra. För att det kinda måstes. Våran hemmatuner så att säga. Han hade bara tid i eftermiddag. Och som sagt, vi ska köra på söndag. Så att, what to do. Innan dess, saker som måste tas tag i. Vi har fortfarande inte haft vatten i motorn och varmkört den ordentligt. Kan vara bra att göra innan man ger sig ut. Så det ska göras. Jag borde bara vara och tanka vatten vid det här laget. Och hoppas att det inte rinner ut någon annanstans. Så... Jävlar! Jag var alldeles för nära över där. Jag var alldeles för nära över där. Men ja. Jo, det var det problemet löst. Ja, löst vet jag inte. Det problemet var löst. Åh, vad deprimerande. Men toppackning är ju inte hela världen. Nej, men att hänga... Det är drygt. Tror jag kan hänga av allting i bilen eller? Nej. Jag måste ju minst bort med grenrör i alla fall. Och då är ju frågan, får jag ut grenrören när allt det här är? Och så vidare. Har du den mätan runt då, eller då är mätan fel? Nej, inte riktigt fullt, men jag tror fortfarande det är... Ja, men den där var det inte ens något fel på. Nej, men det är fortfarande vatten i. Vi hämtar en ny mätare. Det här är... This is dumb. Alltså det blev inte mycket bättre. Alltså den är ju typ lite varm, men 15 kilo är väl... 15 kilo komp, det är ju en sugmaskin, det är det ju. Ja, men 15 kilo. 15 kilo fortfarande rätt mycket. Ja. Men ta cylindern bredvid, som du provade på den här sidan. Den här? Ja, så att det inte är som så att en cylinder. Men den är ju full med vatten och den innan var full med vatten. Nej, så det är 1 och 2 på den sidan som var okej. Okay. Ja, den här var full med vatten. Det var vatten upp genom tensivsålen när jag tog ut det. Och den här, den var bara halvfullt med vatten. Så jag förmodar att det läk någonstans här emellan. Kompen ska inte finnas där ändå. Ja, men 20 kilo. Okej, om vi låser så... Okej, vet du vad? Vi skiter in den här. Vi tar den bredvid. Jag kan inte ha... Du får väl 2 cylindras komp och 1 cylinder. Ja, det är lite det jag funderar på. Det hade jag ju påfört till när jag blåste packning på packning. Men vad är chansen att vi har blåst packningen emellan kylkanalerna och emellan båda? Känns som att de redan var blåst. Är det på väg att bli dålig eller var dålig? Ja, de var nog blåst. De var dålig, vi har inte ens kört maskin, men alltså... Det har gått på tomgång, blåst man det på tomgång då gör man det då. Det är en dålig maskin.
mätaren runt. Vi provar den där bara för att den är på den banken och den var vi typ 15, då vet vi att ja, vad vet du då? Jag vet, ja, vi vet ingenting. Ja, fan. Typ. Är den typ rimlig? Ja, inte egentligen. Men, ja, men han är lika den är rimligare. Han är lika orimlig som den på andra sidan. Jo. Så den är jämn orimlig. Okej, okay, så... Är det en ny dekal eller det är jämn orimligt? Jämn orimligt. Ja, men ska lägga om däck till Berten, ja. Ja, du gör det, va? Ja, jag gör det, ja. Så det ser ut som att den har gått från den där vattenkanalen och sen uppenbarligen i mellan 3 och 4 här. Ja, som ni ser så kunde det ha gått bättre just nu. Så i förra klippen ni fick se, förmodligen, så såg ni att vi fyllde minst 2 cylindrar, följde med vatten i alla fall. Det gick ju bra, jag hade ju startat den förra gången, det gick ju bra så länge jag stod på tomgångar, det inte var någon vatten igen. Och sen då skulle vi ut och mappa lite grann på kvällen. Så jag stod, jag hade han igång, fyllde han med vatten för han skulle få lite temperatur för första gången, se så att allting lirar liksom. Och sen då började han leva om jävla märkligt och sen då började vi felsöka och sen lång historia kort, det var videon ni fick se. Och som ni ser nu spårar det lite grann. Självklart, toppackningen dålig. Inte bara lite dålig utan den var imponerande dålig. Fanns även bevis på att någon hade varit där och skruvat en gång förut, vilket gör mig ärligt att aningen orolig, men jag kan inte riktigt göra någonting åt det heller. Som sagt, jag kunde inte se något fel eller att det var supersnett eller någonting på topparna heller. Så att det var bara dit med nya packningar och sen slappa ihop igen och sen hoppas på det bästa. Ganska nöjd över att jag fick ut topparna medan allting satt kvar i bilen dock. Jag trodde jag var lite orolig över att jag skulle behöva ta ut allting, men det var till och med, det var nästan som att någon hade tänkt att det skulle funka att göra så här, vilket inte vanligtvis brukar hända, men otroligt nog fick vi ut båda två. Känns ganska surt dock, för som sagt, vi var ju på väg ut och mappa den kvällen, eller alltså grovmappa i alla fall, för vi skulle köra på söndagen den dagen. Men ja, det blev inga av. Ja, det var ju liksom, ja, det var ju riktigt, riktigt dålig timing där, men så jag vet inte, får vi sluta söra på och så stoppa tillbaka allting igen, så att vi återkommer väl. Så? Nej. Vad är det för jävla topplock? Vi måste upp igen förpackningen på. Du har lätt. Ja, exakt. Där har vi den. Men inte baken. Jag vet inte, den känns inte rätt. Men fram känns fan bra. Man ska ner bak och... Nu! Så! Där har vi han. Vilken grej. Jaha, andra sidan böcker antar jag. Ja, för den är oljestickan i vägen på. Så då måste man liksom... Jag undrar om man ska upp i bakkant. Hur ser ut mot blocket? Och toppen bak. Ja, den är ju... Typ bra eller? Den är typ bra. Han borde ju vara här någonstans. Är han där? Nej. Jo, nu är han där. Nu är han där. Då så. Så uppenbarligen är livet lite jobbigt just nu. Så ni såg, jag hängde på topparna och så började vi dra. Och jag menar, ni ser ju redan problemet. Men de här motorerna har... Momenten på de här motorerna är 40, 60... 90 grader och sen 90 grader till i ett aluminiumblock. Jag vet inte. Audi har räknat på det där. Tydligen ska det gå. Men som jag nämnde innan, jag tror att, eller jag vet att någon har varit och skruvat i den här förut. Och definitivt bytt toppackningar någon gång förut. Och bultarna i sig visade tecken på att, ja, låt oss säga att de var inga proffsmekaniker. Den där gängen längst in där i hörnet kan ha varit lite fucked från början. Och sen då, ja, när jag kom hit och skulle dra då, well, låt oss säga att det blev inte bättre uppenbarligen. Så faktum är att
gängerna, de var inte så att jag rensade bulten eller rensade gängerna, utan gängerna bokstavligt att exploderade ut ur blocket. Så jag kunde dra upp bulten med gängerna på i princip, vilket var... Well, jag är nöjd över att bulten inte fastnade ner, antar jag. Så, nu håller vi på att sätta in insatsgänger. Och Audi i sin fantastiska visdom bestämde sig för att varför använda en storlek utav gänger som faktiskt finns. Utan nej, det är för simpelt. Utan vi bestämde oss för att göra bultarna i M11. Vad det nu är för jävla hitta på gäng. Så sen det här problemet började, och sen den här videon började förmodligen, så har det gått i princip en månad. Och det är nu problem. Förra gången då började det problem bortsett från dagen innan vi skulle köra. Och den här gången nu har jag en hel vecka på mig tills vi ska köra igen. Men problemet var att vid det här laget hade jag tänkt att vara 100% mappad och klar. Men ja. Men idag har jag äntligen alla delar hemma och lite tid över för att ta tag i det här igen. Så jag ska gänga det hålet. Sen ska vi förmodligen försöka sätta tillbaka allting igen. Jag är dock lite orolig över att dra åt de här bultarna ännu en gång. Eller ja, jag är inte orolig över bultarna, jag har nya bultar igen. Men jag är orolig över gängerna i blocket efter jag har dragit åt dem nu för fjärde gången eller whatever. I det här blockets liv. Som sagt, jag vet inte hur många av de andra som mår likadant. Så i bästa fall behöver jag bara sätta dit toppen en gång till. Och sen hoppas jag på att resten av gängerna stannar kvar där de är. I värsta fall så har jag 1, 2, 3, 4, 5 försök på mig, antar jag. Han sett ett frågetecken på den där så länge. Inte direkt. Nope. Det händer ingenting i det här året. Fler som är dålig. Ja, den där. Ja, men alltså utöver den. Nej, de resten gör ju motstånd i alla fall. Jaha. Ja, bra att göra om. Ja. Jag går ifrån här. Jag kan jag också få gå ifrån? Det får du göra. Ja, fan mot din backstick ser du där. Nu är det stora knacken på trean, så ja, kör vi bara. Nya gänger all over. Ja, ni gör det. Hur mycket tid har vi bara kört? Toss. De där två i mitten, de är bror, de har aldrig sviker. Tyst, Micke. Aldrig sviker. Säg inte sådär. Jag har aldrig stött på en så bra gäng hela mitt liv. Nu är det den jag är orolig över, och sen är det den Tommy är orolig över. Går det åt helvete så går det åt helvete här, skulle jag gissa på. Kom igen bilen. Du klarar det. Ja, den är väldigt lätt. Jaha. Så nu står vi här och kollar på det här igen. Mindre framsteg. Toppen är där. Wow! Idag har det officiellt tagit i princip en månad
och byta topppackning. Och jag har inte spelat in så mycket för att det har tagit all min energi åt att inte bara elda ner hela bilen. Jag vet inte hur mycket jag har pratat om alla problemen vi har haft hittills, men ni har ju sett att det har gått jävligt bra att dra åt de här bultarna och så vidare. Och förra helgen spenderade jag 15 timmar med att gänga 10 hål. Historien är lång och historien är frustrerande. Och det är alltså att tider som de här som gör att man börjar ifrågasätta varför man ens gör det. Men nu är det över, tror jag, kanske. Men jag är inte bitter alls, nej då. Jag ska smacka ihop det här lite fort. Och sen då kanske vi kommer tillbaka med en ny provstart, vem vet. Nej. Nu har vi mucklat ihop den här skiten. Och så nu är det dags att se att han startar igen och inte tänker explodera på en gång. Vad vet jag? Vi kollar om vi har någon tändning först utan att elda upp någonting. Det tar i det här, det är ju ont i. Det var som när jag drog bultarna sista gången. Jag seriöst ville inte dra dem, jag var på riktigt rädd för att dra dem. Det står jag. Det är lika samma nu. Är det typ 10 försök som du har gått åt helvete? Ja, jag vet inte. Det är kanske inte 10, men det är fan inte långt ifrån i alla fall. Jaha! Behövs du hålla gas? Ja, jag tror vi klarar oss nu med det. Jag justerar upp gasfällen lite grann. Så att vi får se ifall han inte... Ja. Vi får se. Jag ska vara med rätt koll efter läckars. Ja. Eldeberget. Nu känns det bättre. Men ja. Ja, exakt. Jag vet inte vad fan gör sådär. Han mår ingen bra längre. Kolla här. Om ljudet är knepigt. Jag har fått mycket dingla här nere. Ja, men det läkte på hans sida. Okej, vi jobbar. Klammeröppningen. Vi jobbar på det. Åh, så återkommer vi. Det är en tryckare kanske. Ja. Eller jag vet inte riktigt hur det lät heller, men jag tyckte det lät som en tryckare. Klassiskt Audi grej. Men han exploderar inte. Han startar. Han lät okej. Ja, han lät ju hyfsad. Ja. Tyckte jag. Det lät inget värre än man gjorde innan. Mm. Så att kanske att man inte hörde det, det var inget ljud för det. Nej, precis. Ja, du tänker på ticket. Mm. Ja, det är egentligen super orolig över. Nej. Jag tror bara att det är lyftarna som har toppen har varit upp och ner och allt har runnit ut ur tryckarna och grejer så att... Det blir kräng. Jävligt kräng. Fixa mig.